Hej, Lars heter jag, kommer från CGI Sverige, arbetar med informationssäkerhet, närmare bestämt med de här sakerna. Jag blev revisor för inte så länge sedan. Jag hade ju planer på att bli brandman eller helikopterpilot, men jag blev revisor. Det går inte riktigt som man har planerat ibland, men det här är roliga saker att jobba med. Jag tycker det här är skitkul. Ända. Negativa som man skulle kunna säga är väl hur förklarar man att man jobbar med det här för familj och vänner. Om man står på en parmiddag till exempel och ska förklara eller få frågan, vad jobbar du med? Ja. Jag säger att jag är datatekniker nu för tiden. De här två sakerna tänkte jag prata om idag. ISO 27001 och PCI-DSS. Det är två standards. 27001 tror jag de flesta är bekanta med. Den är ju välkänd och välspridd och välimplementerad. PCI-DSS har en lite mindre skara av följare. För er som redan implementerat 27001 så kan det vara, den här dragningen kan vara intressant att se hur den mappar likheter, skillnader med PCI-DSS och vice versa. Och för er som inte har implementerat något av de här ramverken så är det här en bra introduktion för hur man upprättar en logghantering. Logghanteringstjänst. Vi börjar med att titta på de två olika standarderna, om man nu säger det pluralis. ISO 27001 är en internationell standard framtagen av ISO och den här andra förkortningen som jag aldrig kommer ihåg, IOC eller vad de heter. Det är en modell för hur man inför, underhåller och utvecklar ett ledningssystem för informationssäkerhet. Standarden innehåller 11 stycken domäner. Och syftet är att hantera risker. Man bygger ett sådant här ledningssystem genom att man inför massa olika processer. Till exempel en process är asset management som innebär att man inventerar alla sina system, informationstillgångar. Man klassificerar dem och sen så gör man ett antal riskanalyser. De här riskanalyserna så gör man med återkommande intervall. Implementeringsgraden 27001 innehåller massa olika kontroller. Implementeringsgraden utav de här kontrollerna baseras i direkt kopplat till risken för det här systemet. Om det är en låg risk på ett system så kan man välja då att kanske inte implementera en kontroll eller implementera vissa delar utav den. Beskrivningen av de här kontrollerna i standarden är väldigt övergripande. PCI-DSS däremot, nu måste jag läsa ut dem till, är en proprietär standard för hantering av kortdata. Innehåller 12 domäner och syftet är att skydda kortdata. Den här standarden är framtagen av de stora kortkreditbolagen som American Express, Visa och Mastercard och några fler. Även här beskriver man ett antal kontroller, men de här kontrollerna är inte valbara utan de måste implementeras. Om man vill hålla på med kortdata, då ska man implementera de här kontrollerna. Till skillnad mot 27001 så är PCI väldigt granulär och detaljerad i sin beskrivning av kontrollerna. Där går man ner på hur långa lösenorden ska vara och giltighetstider och sånt. Trots att de här två standarderna skiljer sig åt en hel del så är det faktiskt förvånansvärt enkelt att mappa de här kontrollerna mot varandra. Och det kan man se som ett tecken på att det här är någon typ av best practice. Det här är ett bra sätt att bygga en loggtjänst på, eller logghanteringstjänst. Då så, nu tänkte jag att vi skulle titta på vad de här ramverken, standarderna, jag har svårt att säga det pluralis, vad de säger om just logghantering.
Och det här är lite mer, det här är min kompilation. Jag har tagit ut, så att säga, jag har inte kopierat rakt av från, från 27001 och PCI nu. Men det här är kärnan utav vad de säger. Det här är ju en bra start, att man börjar logga. Man behöver ju ha loggar till att börja med. Och konfigurera loggarna. ...27001 och PCI. Det här är några exempel vad de tycker att man ska logga. Exempel på vad de tycker att loggarna ska innehålla. Det finns fler, men det här är ett urklipp. Om man inte vill hålla på med det här, så kan, om man är lite lat, så kanske man slår på all loggning istället. Då kan man ju få andra problem, prestandaproblem. Det finns för någon inställning i Windows, tror jag, att om man slår på att man ska logga, att man loggar, så står maskinen bara tuggar till slut. Men det är faktiskt, det är en bra idé att sätta sig ner och ta sig en funderare, för det finns faktiskt en sak som man inte kan komma undan genom att bara slå på alla loggar, och det är att man kan ha filer eller mappar som innehåller väldigt kritisk information, och då behöver man specificera just de mapparna då. Så det finns manuellt steg här. Så det är väl värt att sitta ner och ta sig en funderare, som sagt. En sak som man lätt glömmer bort, och det gäller inte bara konfiguration av logghantering, utan det gäller konfiguration överlag, är att man skapar en baseline initialt, och sen så med en viss regelbundighet så kollar man att den här konfigurationen inte har förändrats över tid. Man kontrollerar det gentemot baselinen då. Nästa avsnitt. När man väl har samlat på sig alla de här loggarna, så behöver man ju skydda dem. Om man inte gör det, då kan ju någon manipulera loggarna, då har man egentligen ingen användning för dem. 27001 och PCI säger att man ska ta ut loggarna från alla systemkomponenter så fort det bara går, helst i realtid, men man kan också ha schemalagda jobb då. Och så tar man ut dem, lägger dem på central lagringsplats, eller om man har någon typ av CIEM-verktyg, någon loggtjänst. Man behöver också sätta behörigheten till loggarna och loggprogrammet, så att inte någon kan gå in i, som i Windows-världen där jag kommer ifrån, att man går in i Event Viewer och man stänger inte av kanske, men man ändrar vad som loggas. Och sen också se till så att rätt människor kan se och ändra och radera loggar. PCI tar det här ett snäpp längre. De vill att man använder en FIM-lösning, File Integrity Monitoring, för att säkerställa att om någon är inne och ändrar i loggarna, så ska det gå ett larm. Nu har vi samlat på sig en massa loggar. Men den stora nyttan man har av loggar är när man själv börjar titta i loggarna, analysera loggarna, titta på trender och statistik. Här är några exempel på vad 27001 och PCI säger gemensamt. Vad det är man ska titta efter. Misslyckade inloggningsförsök. Eskalering av behörigheter. Och de tycker att båda är rörande överens om att man ska göra det här regelbundet. Men PCI är ju lite hårdare och granulär, så att de säger att man ska göra det dagligen. Ska man göra en analys av de loggar som man tagit in. I 27001 så är det, som sagt, det är baserat på risk. Är det låg risk, så behöver man inte titta så ofta vad det nu betyder. Men är det hög risk, så måste man titta kanske dagligen. En del av den här analysen, den här granskningen av loggarna, kan man automatisera, och då får man helt plötsligt en monitorering, en realtidsmonitorering av vad som händer i sina system. Ett exempel, ett enkelt och tydligt exempel, är att man, om man har sex eller mer fler misslyckade inloggningsförsök mot ett system, en databas eller en webbserver under loppet av en timme, så ska det gå ett larm.
Det som är viktigt då är att den som tar emot larmet kvitterar larmet så att det skapas en logg på att han har tagit emot larmet. Ännu mer loggar. När man i sin analys tittar på två eller flera loggkällor så måste man ha klocksynkronisering. Klockorna måste alltså gå exakt likadant på alla system. Om man inte har klocksynkronisering, då blir det i princip omöjligt att göra en analys. Man kan göra en analys på de enskilda systemkomponenterna, men man får inte den här sammanhängande bilden. Man kan inte följa till exempel ett intrång från brandväggen, en webbapplikation in till något datalager. Det är också om det rör sig om en säkerhetsrelaterad incident och man har tänkt att använda de här loggarna i någon rättslig instans längre fram, så har man inte klocksynkronisering så tappar ju loggarna sin trovärdighet som bevis. Återigen 27001 och PCI säger samma sak här. Det ska vara en erkänd global eller internationell överenskommen industristandard för klocksynkronisering. Det har något, det heter Stratum 1, 2, 3. Jag är inte riktigt påläst på dem. PCI säger, utöver det säger PCI att man ska logga och monitorera och analysera all åtkomst och ändring utav klocksynkronisering eller konfiguration utav klocksynkroniseringen. Så att man ser om någon har varit in och försökt dra tillbaka klockan. Att analysera loggar, att spara loggar och analysera loggar, då får man ju en nutidsbild. Men om man i fallet med en säkerhetsrelaterad incident behöver gå tillbaka och se när kom de in första gången, då måste man ju spara loggarna. Och 27001, de är lite flummiga och säger, ja, det beror på om det finns det någon policy som säger någonting om hur länge man ska spara loggarna, eller finns det någon lagkrav från i vårt fall någon kund. Medan i PCI så är man återigen väldigt bestämd. Du ska spara loggarna i ett år och de tre senaste månaderna ska vara snabbt åtkomliga så du ska kunna ta fram dem direkt för en analys. En sak som är bra att tänka på, som jag inte trodde skulle stå i 27001, men som faktiskt gör det, det är att det kan finnas fall, om jag ska ta ett exempel, en applikation som tvärnitar och så dumpar massa data ner i en errorlogg. I den här errorloggen kan det då finnas känslig data. I PCI, om man tittar på i en PCI-miljö så blir det här väldigt aktuellt. För om det skulle vara så att man helt plötsligt i errorloggen får kortdata och sen sugs där upp till en central loggtjänst som sen, och där backas loggarna upp, då har man helt plötsligt ändrat skopet PCI-DSS. Då har man inkluderat loggtjänsten och även backup-tjänsten. Och alla som arbetar med det här, då är de inkluderade i PCI-skopet. Och då får man helt plötsligt väldigt mycket mer att göra. Det här var i huvudsak lite kort vad 27001 och PCI säger om logghantering. Jag tycker man kan se det som en best practice. Det här är jättebra, jättebra information, väl värt att läsa. Liten summering. Konfigurera loggarna. Jag slår på loggarna, konfigurera och se till så att ni loggar rätt. Inte logga allt utan logga rätt. Skydda loggarna genom att ta ut dem från systemen. Och sätta behörigheten för åtkomst till loggarna. Och sen det som är det roliga då, att göra analys och granska loggarna regelbundet. Ja, det jag tycker är kul. Ja. Ja, men jag jobbar med CSIT också. Vi älskar att vara i loggar, eller hur?
Ja. Glöm inte att synkronisera klockorna. Det är ju faktiskt väldigt enkelt. Det finns massa gratis alternativ. Man kan bygga det väldigt komplext också om man vill. Och sen spara loggarna. Minst 3 månader, upp till 1 år i min rekommendation. Det var allt jag hade. Ni får, där har ni min mailadress. Ni får gärna mejla mig om ni har några frågor om de här regelverken. Eller logghantering generellt. Tack!